I veckans blåljus Östergötland. 4 personer misstänkta för mordförsök efter stor bråk i centrala Norrköping. Med bara några dagars mellanrum har 2 personer anmälts försvunna. Och så har vi träffat gränspolisen och pratat om personer som vistas illegalt i landet. Hej och välkomna, det här är Blåljus Östergötland. Vi ska ta med er till Skavsta flygplats idag och träffa gränspolisen och prata med dem om deras arbete. Men först några ord om ett större bråk som inträffade här i centrala Norrköping under söndagskvällen. Klockan var strax efter 18 när ett större antal män drabbade samman i ett bråk på Hantverkaregatan. 2 män, 16 och 30 år, fick föras till sjukhus med skärskador, förmodligen orsakade av kniv. De flyttades senare från sjukhuset till arresten och är nu anhållna misstänkta för mordförsök och grov misshandel. Ytterligare 3 personer, 18, 23 och 41 år gamla, är misstänkta för mordförsök. Orsaken till bråket är oklart, men några av personerna är kända av polisen sedan tidigare för tillgreppsbrott och narkotikabrott. En av dem har anknytning till en bostad på adressen där bråket inträffade. Vid 2-tiden under natten mot torsdag knivskars en man i 60-årsåldern och skadades allvarligt. Han blev utsatt för ett rånförsök av flera män på Apelgatan i stadsdelen Haga i Norrköping, men lyckades ta sig till McDonald's och larma polisen därifrån. Han fördes till sjukhus men uppges inte ha livshotande skador. Det är oklart om rånarna lyckades få med sig några värdesaker. Polisen är intresserad av vittnesuppgifter vid den aktuella platsen och tidpunkten. Har du sett något? Tipsa polisen på 114 14. I lördags anmäldes en 87-årig man försvunnen i Norrköping. Det här är bilder från en Missing People sökte i centrala Norrköping. Även räddningstjänsten, hemvärnet och en helikopter deltog i sökinsatsen. Mannen hittades igen under söndags eftermiddagen, tagen, men han verkade under omständigheterna må väl. Nästa försvinnande anmäldes under måndagskvällen. Den här gången var en yngre man i Finspång som anmälts försvunnen. Polis sökte med hundpatruller under natten och under förmiddagen på tisdagen anträffades mannen på annan ort i landet. Han fördes till sjukhus, men det uppgavs att han verkade vara vid god vigör. Vår reporter Emily Luenga träffade polisen i Finspång i samband med sökinsatsen. Och hon frågade vilka resurser man sätter in när det handlar om den här typen av insatser. Ja, initialt så ägnade vi oss lite informationsinhämtning. Och sen under natten så beslutades det om räddningstjänst. Och då kan vi egentligen använda alla resurser som finns tillgängliga i hela länet. Sen gör vi alltid en bedömning hur mycket resurser vi har. Nu jobbar vi väldigt mycket initialt här med att hålla förhör med personer i personens närhet och det som gav frukt. Parallellt som vi jobbade i terrängpartier runt om med bostaden kan man säga. Och hur väljer man ut vilka områden man ska söka i? Vi har ju ett system som kallas MSO som är ett forskningsbaserat system där man sannolikhet på erfarenheter tidigare bygger ett system och så jobbar man därefter. Och efter genomgången här i morse, hur många var det som åkte ut då? Jag har haft ett 10-tal poliser initialt nu till mitt förfogande och det brukar fyllas på efterhand. Det gäller att få en bra bild först och en bra struktur så inte folk går och trampar vatten, utan vi ska få först en bra bild och så tar vi in den resurs vi behöver. Men nu är ju då den här mannen återfunnen. Hur nåddes ni av den uppgiften? Ja, det var ju via ett förhör och via kontakt med andra myndigheter så lyckades vi få fram det och i och med det så avbryter vi det här. Personen är välbehållen och vi är väldigt glada för det. Tre män, alla 20 år gamla, anhölls i måndags på sannolika skäl misstänkta för människorov. De greps strax innan klockan 7 på söndagen när de satt i en bil i stadsdelen Eneby i Norrköping. En man som blivit bortförd mot sin vilja hade på något sätt kunnat larma polisen. Han ska inte ha fått några fysiska skador vid bortförandet.
Alla inblandade är kända av polisen sedan tidigare för våldsbrott och missbrukshistorier. Utredningen fortsätter nu och det kan bli aktuellt med fler gripanden. Nu ska vi träffa gränspolisen som jobbar mot personer som vistas illegalt i Sverige. Man vet att många personer tar sig in via Skavsta och därför träffade vi gränspolisen som jobbar just där. Det är många lågprisbolag som trafikerar flygplatsen så det är rätt så billigt att resa hit. Vi har en närhet till storstadsregionen Stockholm och det ger givetvis ett incitament för varför man vill resa till just Skavsta. Sverige generellt sett är ju ett land som många väljer att vända sig till just vad gäller migration, alltså när man vill söka asyl eller om man är flykting. Men flyktingar söker asyl för att de behöver skydd och det är inget brott. Gränspolisen är intresserade av att hitta personer som vistas illegalt i landet. Nyligen har man avslutat ett projekt där man hittat personer som tar sig in i landet på turismvisum via Polen, men vars syfte är att komma hit och jobba. Ofta är det byggföretag som lockar och personerna som kommer förstår inte att de begår ett brott. Nej, alltså det vi kan se är att man nog i flesta fall är rätt så ärlig med att man är här för att jobba. Och vore det så att man inte visste att det inte var tillåtet, då kanske man inte skulle framhålla den delen. Så att både och, tror jag. Men vår uppfattning är nog att man inte i många fall inte riktigt har koll på att man måste ha arbetstillstånd för att komma hit. Ett arbetstillstånd ställer betydligt högre krav. Den som ska arbeta måste ha rätt utbildning och arbetsgivaren måste ha kollektivavtal och bra arbetsvillkor. Många gånger saknas det. När en person som vistas här illegalt hittats av polisen skickas personen tillbaka till landet man kom ifrån, vilket inte behöver vara hemlandet. Är det så att det går ett plan någorlunda direkt, då kan man resa tillbaka redan samma dag. Men är det så att det tar lite längre tid, då kan man få ett beslut om förvar, vilket innebär att man får åka till en av Migrationsverkets låsta lokaler för det här ändamålet. Och då är det Migrationsverket som tar hand om en där, tills dess att det är dags att resa hem. Vem är det som betalar resan tillbaka? I största mån så är det svenska staten som gör det. Men det står faktiskt i utlänningslagen att en person som då ska återvända faktiskt ska stå för sin egen resa. Men polisen har ingen möjlighet där att begära någon kvarstad eller säkra upp några pengar för hemresa. Så att, i de flesta fallen är det polisen i det här fallet då, som betalar hemresan. Ett problem när det gäller att hitta personer som vistas här illegalt är att de är svåra att upptäcka. Polisen kan ha en lista med namn på personer man misstänker, men passen kontrolleras inte när personerna kommer in i landet. Det är just det, för det är ingen regelrätt gränskontroll, utan det här är personer som reser egentligen inrikes när man reser inom Schengen. Och det gör att man kommer tillsammans och det är ingen speciell kontroll som sker. Utan det är mer en uppgift för oss att försöka plocka ut de här personerna mitt i havet av passagerare, och det är inte helt enkelt. Men känner ni ibland att ni missar personer? Ja, så kan det nog vara. Och så är ju allt polisiärt arbete. Man kan liksom inte gripa och lagföra alla personer som begår något potentiellt brott. Men man försöker så gott man kan utifrån de givna resurser man har för arbetet. Men känner du att gränspolisen har kontroll över situationen? Vad gäller just de här bitarna så ja, när vi gör en sån här insats då har vi nog en rätt god kontroll på vilka personer som reser in och vi kan liksom adressera problem. Men givetvis så finns det alltid, har du en större resurs, ja du kan göra fler kontroller, men man måste alltid prioritera mellan det som ligger på bordet att arbeta med just för tillfället. Men det känns viktigt att vi kan göra såna här insatser med jämna mellanrum just för att och se om den här tanken eller tesen vi har, om den verkligen stämmer. Ibland stämmer den inte alls och då vet vi det. I början av mars berättar vi om en misstänkt våldtäkt i Vallaskogen i Linköping. Det fallet har nu fått en oväntad vändning. Kvinnan som berättat att hon våldtagits och misshandlats av två män är nu själv misstänkt för brott. Polisen tror inte att hon utsatts för våldtäkt och hon har nu delgivits misstanke om falskt larm.
Ett brott som kan ge böter eller fängelse i upp till ett år. Korren har varit i kontakt med kvinnan som förnekar att hon ljugit för polisen. Hon tror att polisens teori kommer av vad de hittat i hennes dator. Hon ska nämligen ha intresse för sexuella fetischer. Hon har också varit aktiv på sociala medier där hon bett människor att skänka pengar till henne. En 38-årig kvinna har anhållits misstänkt för dråpförsök på en 33-årig man i Finspång. En granne larmade polisen som väl på plats påträffade en skadad man som behövde vård. Han fördes till sjukhus, dock ej med livshotande skador. Kvinnan ska ha använt någon form av tillhygge mot mannen, men polisen vill inte uppge vad det rör sig om. När polisen kom till platsen var kvinnan så pass berusad att det inte gick att genomföra något direkt förhör med henne. En 65-årig man dömdes 2015 till 3 års fängelse för bland annat våldtäkt mot barn och utnyttjande av barn för sexuell posering. Han hade kommit i kontakt med en 12-årig flicka när han körde skolbuss. Mannen avtjänade sitt straff i fängelse, men i slutet av strafftiden fick han fotboja och då återupptog han kontakten med flickan via ett falskt Facebook-konto. Linköpings tingsrätt anser att det var hänsynslöst att kontakta flickan och han döms för ofredande. Straffet blev 100 dagsböter på 5 000 kronor. Flickan får också skadestånd på 5 000 kronor. Och med det är blåljus slut för den här veckan. Titta gärna på oss igen nästa torsdag. Då visar vi ett specialprogram där vi låter en reporter köra berusad. Och hon får också tala om hur hon själv upplever att det är. Missa inte det och ha en fin vecka.